Alltså va? Det är Jesus power. Det här är skitläskigt, bara det här liksom. Det är lite jävla stup, jag bajsar ner mig. Gustav är duktig alltså. Åh jävlar vad kolla. Så nu ska vi ge 5 skate-tips med Gurra. What's up allihopa, välkommen tillbaka till en ny video. Idag så ska vi skata. Jag har inte skatat på, jag tror jag skatade när jag gick i 6:an. Jag går i 2:an nu, jag har nästan slutat, så jag nästan går i 3:an. Så det blir typ såhär 6, 7, 8, 9, typ 5 år sedan, kom. Jag har inte varit med Max, jag tror, alltså jag har inte träffat Max sen, det var typ i julas vi var. Ja, det var skitlänge sedan jag var med Max. Jag har min GoPro med också, jag tänkte filma med den. Jag tänkte hämta min bräda, vi är på min bakgård just nu. Vi ska åka till Avesta skatepark, det är typ såhär 20 minuter bort. Så tänkte jag skate eller filma lite. Här kan vi komma. Kan vi filma på min moppe som jag ska sälja. Här är brädan också. Men här har vi min moppe som jag ska sälja. För jag ska köpa bil så att den här ska jag inte ha kvar. Och här har vi min bräda. Som jag inte använt på. Oh, jag vet inte sen. Kolla liksom. Får jag zooma in på det här. Så här länge sedan var jag använde brädan som ni ser. Så att... Erik. Erik och... det står någon namn på. Så att den här ska jag skata med. Jag är skittaggad. Jag hoppas ni också är taggade. Om ni tycker om de här videorna jag gör. Jag vet. Vad skulle jag säga? Skitsamma. Lämna en like om du är ny här. Prenumerera om du är ny här. Lämna jättegärna en like. Det uppskattas otroligt mycket. Jag ska stänga igen nu. Vi stänger igen. Och vi rör oss mot Gustavs feta bil. Kom. You have one shot on stage, what you got to play? Generic drops for days, still the people rage. Am I not insane? Can you stop and explain why these drops are so lame? Is money buying you fame? I'm fucking on, I'm killing it with this song. You haters can sing along or go back where you belong. Yeah, there's nothing wrong, give it up. Nej, alltså det är nog stört vad Gustavs bil är fet. Nu laddar vi, nu taggar vi. Skateparken, bror. Skateparken, bror. Hur fet är din bil från 1 till 10? 12, bror. Alltså, det är inte ens 12, det är typ 13. Den är riktigt fet. Nu taggar vi skateparken. Det kommer ta, som jag sa, typ en halvtimme, 20 minuter, men precis. Nu är vi här. Vi har ett problem. Jag tror inte lamporna funkar. Det är vi ganska säkra på. Vi är typ helt hundra på att lamporna inte funkar. Nu ska vi se. Jag ska se om Ville kan hålla på att tända lampan. Det går. Hur såg du ut här? Jag vill se. Ska jag gå och sätta på dem? Men de kanske har någon spärr så här efter klockan typ 11 eller något. Det är bara en sån där. Det är ju en knapp. Alltså vad tråkigt. Vi får typ skate här, Gurra. Där är lite ljust. Det är typ här är lite ljust. För det är några lampor där. Uppe på värmningsvarv. Alltså... Woohoo! Vad hände, Gurra? Nej, Gurra ramlade direkt, jag fick inte med det. Det är en skitnice skatepark de har i Avesta. Alltså, jag ska göra en overview. Det är ju liksom riktigt, riktigt jävla nice. Gurra, bjud på något trick då! Nej, vi ska börja med att, jag ska starta GoPro så ska jag känna lite. Ska du åka ner direkt? Det går inte att åka ner eller? Ville han bara kör. Ville inte heller skata någonting. Alltså sånt här. Hur fan ska jag kunna sånt här? Jag har inte skatat på ett år. Ska jag börja med att droppa här eller? Gud. Vi måste ge upp lite struktur här. Så här. Åk ner här, Gurra. Jag filmar bra här. Åk ner här. Så ser jag om vi kan hoppa ner här. Det där måste jag kunna. Är inte läskigt? Du bara trycka ner bakfoten. What the fuck, det här är skitläskigt. Gurra, han är helt sjuk på det här. Alltså jag kan ingenting. Gustav! Hur kan du fortfarande? Du har inte skatat på hur länge som helst. Ja, exakt. Ja, men det är bara, man får inte vara så fel. Vågar du åka ner här? Jag har gjort det. Nej, jag törs aldrig. Det finns inte en chans. Alltså, jag måste sätta mig och testa först. Alltså, det finns inte en chans att jag
Jag fattar inte, Gustav vågar. Jag är jättedålig just nu, jag måste träna lite, jag måste våga lite. Nu ramlar min bräda. Jag stänger av båda kamerorna så syns vi snart. Det är, för det första suger att lamporna inte är igång. För det andra har jag säkert lökringar. För det tredje, jag sa att jag skatade förut, men nu... Jag tror jag har lärt mig det här nu, får ni se här. Det är Jesus power. Det här är skitläskigt, bara det här liksom. Det är lite jävla stup, jag bajsar ner mig. Gustav, du får komma hit och visa när du droppar. Killen har skatat för ett år sedan, han kan redan, alltså han ser nu lökig också. Man blir så rädd när man ska droppa, blir inte du det, Ville? Man bara skakar så. Kolla nu, kom, gå då. Kolla ner här. Vänta Gustav, du får inte göra den. Kolla, det är liksom, om jag ska gå ner här. Ja, kör! Du är fan dum i huvudet alltså. Oh jävlar vad dåligt. Åh! Fick du inte med? Jag tror jag fick med. Men han ramlade ner i hålet precis. Gustav! En maskin! Han droppade för... Alltså jag förstår inte han vågar. Det här... Antingen är jag jävligt feg eller så... Gurra! Men inte, vad är det? Kan du kolla dit? Var? Så snuskigt lik din far, alltså fy fan. Lik min farsa, du med huvudet. Farsan är 50 bas, jag är 17. Sjukt lik din farsa, alltså jävlar. Jag måste träna mer. Det här var skitkul. Om ni vill se en till skatevlogg så får ni jättegärna lämna like, för det här är kul. Ja, det är svårare att droppa där. Är det? Ja. Du droppar i den djupaste, helt ärligt. Ja, men det är svårare att droppa på en lilla fan. Ville, vad hände? Ja, jag landade ju på handleden snett. Ja, vi fick inte med det. Ville skulle droppa, försöka droppa, så landade han på... Vad heter det? Hon tar det då? 1-10, 8 kanske. Fy fan. Ja. Jag måste bara tillägga det att idag så åkte William inte till akuten. Det är dagen efter nu. Han åkte inte till akuten för att de tror att han har brytit handleden. Så William har antingen fått en spricka eller så har han brytit handleden. Och det, jag skämtar inte nu, det här är sant. Men nu fortsätter vloggen. Nej. Han kan inte åka upp. Så nu ska vi ge 5 skate-tips med Gurra. Okej. Nej! Tips, vad fan ska jag göra? Tips nummer 1. Va? Vad ska jag göra för jul? Ska jag hoppa ner för hoppa utan skateboard? Du ska droppa den till exempel. Nej, skitsamma. Vi skiter i Gurra tips. Ja. Wow! Oh, hey. Fan bra! en till. Var den där hög eller? Nej, gör den högre. Nej, gör den högre. Den där var fan hög. Man måste se. Den där var bra ju. Och sen sån här. King. Okej, en vacker dag kommer jag bli skateproffs. Tony Hawk, I'm coming. den här. Jag kan inte hålla mig för gal. Men det gör jag. Den här gjorde man alltid när man var mindre, så här. Det här kan inte ens jag göra nu. Kan du inte? Nej. Försök. Den här måste Gustav försöka göra. Sådär, nej! Så failar jag. Okej, men ett till trix. Här har vi första, det kallas Olli, det kommer jag ihåg för när jag skatade. Man ska liksom bara... Bam! Man bara hoppar till. Och sen kickflippen tyckte jag om. Nej, jag kunde kickflip förut. Det där var nära. Alltså jag ska sätta en kickflip eller en 180 innan jag är färdig då. Alltså jag är så svettig. Nästa! Ja bro. Okej, nu ska jag. Jag suger på skateboard, varför skatar jag ens? Men jag får inte med brädan och sitta här. Åh! Nej, vi sitter med dig då! Nej. Skojar du? Lite. Kör en till, en 80. Jag satt fan en 80. Lite, kör en 80. Ja, jag gjorde ju det. Jag kör igen då. Och ni som skater och ser på mig och kan där, ni får inte skratta. Nej, inte åt mig heller. Nej. Fan, vad läxigt blir. Jag tycker vi tar och stänger av. Det ser ut som det har varit i öknen i 3 dagar. Öknen i 3 dagar. Nej, jag tar och stänger av den här kameran. Man, jävla vattenfall alltså. GoPro var inte svårt att filma, men jag fick ingen bra fot. Vadå då? Eller jag kan ju inte åka. Kan du sätta på ditt huvud när du droppar några gånger? Ja, här då.
Jo, okej, okay, alltså vi har, vad heter det? Vi har gjort ett fotoshoot, jag och Max, vi har tagit hur mycket bilder som helst. Och Gustav, han fortsätter liksom, Gustav, går det bra? Ja, bro. Han håller på att knäga på, jag kände att jag gett upp, jag satt inte, jag tror jag satt en 80 en gång, som ni kan, jag vet inte om det syntes. Kickflip, det finns inte chans, Olli, ja det kan jag, droppa det kan jag inte, det kan Gustav. Men om ni vill ha en till gym, eller inte gymvlogg, om ni vill ha en till skatevlogg, eller typ, jag skulle kunna ta hit BMXen, jag har en BMX hemma och kunde köra med den, det hade varit kul. Det är inte slut än, vi ska gå och ta lite mer bilder, jag tänkte så här att jag ska ställa från kameran så det blir bättre. Jag har fått lite inspiration av Jonny Edling att typ lägga upp en bild om dagen. Jag vet inte vad ni tycker om det. Att man tar så här jättemånga seriösa bilder så man har mycket bilder på lager. Så det kan man lägga upp så här en om dagen för att man har tagit så mycket och man blir nöjd med bilder liksom. Jag ska fundera på det där. Därför vill jag vill ta jättemycket bilder nu så jag har mycket i lagret så att jag kan slänga upp en om dagen, kanske varannan dag. För jag vill bli aktiv på Instagram, för jag har hört att blir man aktiv ofta att sist så kan man bli verifierad. Och verifiera på Instagram, det hade varit riktigt jävla coolt. Jag tror inte jag kommer bli det, men det hade varit riktigt fett. Så vi ska fortsätta ta lite bilder nu. Jag tror skatningen är över. Vi fick väl med lite footage. Vi ska inte stå nu sen, träffa några folk. Vi kanske ska käka någonting också. Men Sala pizzeria är ju fan öppet. Ja, det har de. Men jag tänker gå iväg. Vi ska ta lite fler bilder så vi har mycket på lager, precis som jag sa. Sen så hörs vi snart. Ciao. Hej, okej. Okay, alltså nu jag hoppas att någon bild blir bra. Vi har tagit bilder typ. Vi har tagit bilder säkert en timme. Va? Alltså vi har tagit bilder säkert en timme. Vi ska strax gå till bilen nu. Jag ska bara packa upp allting. Så taggar vi mot stan. Vi får se vad vi gör. Men som jag sa, jag ska försöka lägga upp typ en bild om dagen på Instagram. Försöka. Jag lovar ingenting. Jag ska försöka. Men vi taggar till stan eller tillbaks till Sala. Halvtimme bil tillbaks till Sala. Okej. Nej. Nu kör vi. Jag måste säga igen, det är nog stört vad jag tycker Gustavs bil är snygg. Jag funderar också på att köpa bil, eller jag ska köpa bil snart. Jag funderar på Audi A7 eller någon BMW typ M3 eller någonting. Jag vet inte, jag ska inte säga för mycket. Men alltså det är nog stört för en Audi är fin. Audi A5 2,0 TFSI tror jag den heter. Alltså den är så fin. Ni får gärna kommentera vad ni tycker, om ni tycker jag ska BMW eller Audi. Kommentera BMW eller Audi. Hej, okej, okay, nu kubbar vi så vi ska hinna in på en pizzeria för andra för att så här, hotellet stänger klockan 2 och då drar alla fyller käkar och klockan är typ 1:55 så vi måste in på pizzeria nu så vi hinner för alla andra. Max, vad ska du köpa bror? Ni får inte se vad vi beställer, ni får se när vi har fått maten. Alltså vem är som Gustav? Kolla Gustav. Han säger så här. Det var jag och Max och Ville skulle käka. Gustav bara nej jag ska inte käka någonting. Och killen han bara kommer direkt bara. Dammar en kebabtallrik direkt. Det första han går bara kliver in bara en kebabtallrik. Han skulle inte säga någonting. Jag och Ville köper naturell. Eller hur Ville? Inga grönsaker. Alltså egentligen vad håller jag på med? Jag deffar. Jag deffar så jag är helt med huvud egentligen. Det är på helgerna. På helgerna blir det fusk. Nu är det 2 veckor kvar till sommarlovet. Så de här 2 veckorna det ska vara mina hårdaste veckor någonsin. Jag har tränat fan varje dag den här veckan och nästa vecka ska jag träna mer än varje dag. Jag ska fan träna 4 gånger om dagen. Vad gör Max ens? Är han helt borta eller? Ja, jag vet inte, Max han är borta. Men nu ska vi käka sen så... Jag tror inte vi gör så mycket mer. Klockan är 2 på natten. Men vi får se vad som händer. Jesus. Jag sparar på fritten för det är bara kolhydrater. Jag måste fan skärpa mig. Jag är egentligen dum i huvudet att jag käkar alltså. Och kolla på det. Det är ju så va, det kommer inte hända så mycket mer idag. För att vi ska hem, vi ska hem och sova hos Gustav. Så att kvällen började ut liksom. Jag och Herman ska ta oss ut av vloggen. Japp. Tack för att ni tittar på det, hoppas ni digger det här. Hoppas ni digger det här. Följ Herman Lim. Okej, vänta. Det spelar ingen roll vad du säger, jag kommer ändå klippa in Ludse sen. Så det spelar ingen roll. Hoppas ni tyckte om när jag skatade Gustav. Gustav var bra på att skata, jag var keff. Men jag och Gustav ska vi då till Västerås köra en gång? Ja, jag och Gustav ska gå till Västerås, inte i nästa vlogg, för i nästa vlogg då har vi 2 dunder videos. I nästa helg, då har jag och Gustav några bra idéer, så att det är sjukt. Det är outblowing mind va. Men ni får jättebra, ni får underbart. Ni får en bra kväll grabbar. Glöm inte, och tjejer, det är tjejer som får tjejer. Alla, ja alla. Alla, ni får en jättebra dag. Prenumerera om du vill, om du är ny. Likea jättegärna igen, det uppskattas otroligt mycket. Och kommentera något snällt om ni vill. Kommentera inte en dumt, för då, det är taskigt. Ni får det bäst, vi hörs i nästa video. Hej. Ciao.